Ja, vi håller på och tittar här hur mycket yngre man kan bli. Det vill ju väl egentligen alla, men det är faktiskt så att man kan föryngra sig. Om man nu slutar och bara fokusera på den där vågen och istället tänker på att man kan bli, som sagt, inte i passet kanske, men i den biologiska åldern. Då har jag tre tuffa, modiga människor här. Karin Adelfeldt. Mm. Komiker och en massa annat, ja. Som har en jättetuff resa, för du har gått in i den berömda väggen. Och det är många som har följt dig nu och tittar på hur det går. Då ska man inte köra för hårt. Nej, det ska man inte göra. Och det är ju, i höst är det 3 år sedan jag kraschade. Så att det är ganska nyligen. Mm. Och jag får ju då med små, små steg lära mig att börja träna igen. Nyligen, eller också tänkte du kanske förut att det inte var, att det var länge sedan? Förut tänkte jag nog, men ja, då var jag nog mer, visste för lite. Nu vet jag att det är jättenyligen. Mm. Det är... Och det är klart, för det där har liksom ackumulerats under lång tid. Ja, det tog ganska lång tid innan jag gick in i väggen, och nu kommer det ta ungefär lika lång tid, antar jag, tills jag... Jag ska inte säga tillbaka, för att jag kan inte leva som jag gjorde förr, så det är det jag... med hjälp av mycket nu försöker lära mig att leva på ett nytt sätt. Och om vi börjar med dig, för nu ska jag säga att det är 7 veckor har det gått. Mm. Ja, jag tyckte också. Och ni har ju varit med tidigare, så ni har, det är lite fusk jämfört med dig kanske. Ja. Men vi vill ju gärna se hur det fortsätter, om det kan gå på samma sätt. För du har börjat minimalt med träning. Ja, precis. Och mat har också varit... Ja. Ett sätt att ställa om, för du orkar inte ens äta. De första åren orkade jag inte äta bra. Alltså det fanns inte den energin. Och jag kunde mest äta sött, för det var lättast. Och läkarna, och som man är medveten om, att röra sig och äta bra är jätteviktigt för att bli frisk. Mm. För att bli, men det är också det svåraste. Mm. När du är helt slutkörd så blir varenda grej för mycket. Och att då äta bra, det har inte jag kunnat göra innan. Och nu gör du det? Så nu gör jag det, och det är ju intressant vad som händer med kroppen. Mm. Alltså jag sover bättre, jag är ju piggare, jag är ju gladare. Sen kan det ibland vara tufft såklart, för att jag blir fortfarande sötsugen och sådär. Och det är klart att man får inte säga unna sig, förlåt. Ibland så slinker det ner en bulle, men nu känner kroppen av så här, men det där var inte schysst. Och framförallt hjärnan, jag gör ju det här för att min hjärna ska bli piggare. Mm. Och vi har börjat träna, och det är klart att vissa dagar så känner jag, åh, vilken tid det tar. Jag har ju kunnat springa och dansa och hoppa och göra allting. Nu fick jag börja med små, små rörelser, bygga upp mina fötter, bygga upp mina knän, för att jag hade blivit så stor då, så att liksom kroppen hade tagit stryk. Nu har jag börjat, och först gick det jättebra, och sen förra gången jag var här så hade jag en liten svacka. Mm. Då kändes det tungt, jag blev trött. Och den här gången så har den stora utmaningen varit att vara pigg. Mm. Och vila. Okej. Okay. Ja, och det låter konstigt kanske, men ni som har varit utmattade vet vad jag pratar om. Så fort man får lite extra energi, om man har varit utbränd eller är utmattad, då tänker man, ja, nu ska jag städa ut garaget, om man har en sån, garderoben, jag ska ringa mamma, jag ska skriva postkort, jag ska baka kaka, jag ska... Därför man har sällan energi. Mm. Och nu har jag då, tack vare mat och träning, fått energi. Mm. Och jag kan inte minnas när jag var så här pigg. Alltså jag har haft småbarn och så för 17-18 år sedan var jag så här pigg. Mm. Och då kunde jag köra på. Alltså nu vila och vara pigg. Jag håller på nu, det är den stora utmaningen. Det är helt hopplöst. Ska vi bara påminna om hur det såg ut i ditt pass då? Ja. Hur gammal är du i passet? I passet är jag 45 år. Mm. Och sen var du, i kroppen, när du började... trodde jag att jag var 85, jag kände mig så. Men jag var bara 60, men det är ju fortfarande lite... Ja, inte min ålder helt enkelt. Mm. Och du ville också bli av med en hel del av din vikt, eftersom den har ställt till det för dig. I kroppen. Så hur såg det ut idag då? Ska vi titta? Ska vi titta? Där. Du är bara... 55! 55! Wow. 10 år kvar till. Men det är ju en väldigt bra... Vad säger du, Micke? Ja, men precis. Att det här går åt helt rätt håll. 7 veckor och 5 år yngre. Mm. Det går ju helt klart åt rätt håll, och... Men jag tycker Karin sammanfattar hela allt så himla bra. Ja. Det är inte så mycket att tillägga egentligen. Mm. Men just det här, lyfta kanske ändå det här att bromsa när man får energin. Det är ju det här att man ska göra allting hela tiden som har gjort att man har gått in i väggen. Bromsa,
planera, ta en sak och i taget. Och sen har jag förstått att du går inte till ett gym och det kan ju också vara stressande, utan du har mer gummiband och annat. Gummiband. Vi har några bilder när du ligger i skogen till och med håller på och tränar. Ja, titta, här ligger jag och gör skalbaggen i skogen. Ja, det jag gillar mycket. Ja, jajamän. Kent ska vi gå till också. Du såg lite moloken ut när du kom in här. Ja, det har ju gått fruktansvärt bra för dig. Det får man ju börja med att säga. Du har gått ner i många storlekar. Ja, snart 4 storlekar i skjort. Och jag bytte ner med en storlek i byxor häromdagen. Ja, det är kul att köpa nya brallor. Du går och köper nya byxor hela tiden. Ja, du har ju, vi har kunnat följa dig nu här senast. Då var det Nordkorea igen. Och då var det Putin som skulle möta Nordkorea, och du har varit och rest förstås. Men du kom in och var lite ledsen. Vad var det som hade hänt? Men jag känner ju att när jag har en lugnare period, när jag kan ha kontroll på min mat, kontroll på min sömn, kontroll på min träning och så, då går jag framåt. Men är det en intensiv arbetsperiod, då är det många saker som man inte riktigt har kontroll på. Och det tror jag alla känner igen när man är inne i en intensiv arbetsperiod, som det går i stötvis för min del som diplomat, att ibland händer det väldigt mycket på en begränsad tid, och det är många resor, långa resor, och då tappar man ju lite grann den här förmågan att kontrollera allting. Och ändå har ju du, som jag har förstått också, mycket varit så imponerad över att du har hållit det ändå under de här svåra omständigheterna. Ja, relativt sett. Idag så har jag drabbats av en liten bakslag. Men... Vad var det som hände? Här ser vi. Du är 54 år i ditt pass. Men när du började här, förra säsongen var du 68 år. Det var ju inget bra. Nej. Och det är då dina värden som såg ut så. Det var blodtryck och ganska allvarliga värden som är viktiga att hantera. 58, 51 och 55. Jaha, du gick från 51 till 55. Ja. Men jag vi är lika gamla. Vi kan fira födelsedagen. 90 år. Nej, men jag är inne i en väldigt bra period. Jag tycker också våren här och ljuset och så gör ju allting mycket lättare också. Och sen skaffar jag mig en träningsklocka. Ja. Och den jag har med upp. Blir inte du stressad av den? Jo, lite. Men den har fått mig att i slutet av... Nej, jag kan inte i slutet av dagen, om man inte har rört sig tillräckligt, så går jag ut och går en kvällspromenad. Ja, för då ser du att det här behöver man röra på sig. Och även om man inte når fram till sin målsättning så är det faktiskt en bra avslutning på en dag. Så som i mitt läge, att man inte har en hund att gå ut med, så kommer man ut en stund på kvällen. Och det har varit väldigt bra faktiskt. Ja, man går ut med sin klocka. Du styrketränar mycket och nu har du börjat gå på ganska tunga. Hur mycket tar du i marklyft, hör du? Ja, 80-90 nu någonting. Okej, då går Tom. Så att här är jag i Ukraina på en resa här om veckan. Och då passar jag på att gå till ett närbeläget gym. Och då... Det var ganska coolt gym faktiskt. Så passade jag på att träna lite grann där. Jag vet inte om det är någon bild till. Och faktum är, in till gymmet så satt jag åt frukost. Mm. Och så tittade jag bredvid och såg att det var den tidigare världsmästaren i tungviktsboxning, Klitschko. Så det är klart, då blev jag lite nyfiken. Är han borgmästare nu? Jo, han är borgmästare i Kiev. Så kollade jag vad han käkade till frukost. Och det var faktiskt precis vad Micke har rekommenderat. Han käkade havregrynsgröt med lite bär på. Så han är inne på samma linje. Så tänkte, okej, Micke har rätt ändå. Gladys. Yes. Är du glad eller är du också lite... Nej, men jag känner mig faktiskt ganska så glad. Mm. Och det har ju gått bättre den här gången än förra gången. Mm. Man kände sig lite tung så, men det har gått framåt. Och titta här. Ja. Du är 51 år är du i passet och 14 december vet jag, då höll du på att träna som 17 för din föreställning, va? Då var du 45. Ja, men precis. Jag hade ju föreställningen där som jag var igång med. Ja. Ja. Och så gick du lite bakåt, men sen nu går det åt rätt håll igen. Ja, det gör ju det. Och så. Du har ju de saker som är så viktiga att få bukt med. Du har inte någon övervikt, utan snarare... diabetes 2. Precis. Som man måste hålla koll på. Ja. Och det kan man ju faktiskt bli av med. Ja. Och som läget är nu så ser det ju väldigt bra ut. Nu har jag ju, senaste värdet var 4,9. Vad säger det för oss som inte... Om man ska ligga mellan 5 och 6 så ligger jag ju verkligen på rätt. Och hur mycket låg det när det var som sämst? Som sämst, 19.
Så att jag har ju rasat rejält. Fantastiskt. Så, ja. Så att man skulle väl säga att jag är symptomfri idag. Det är ju det var ett av dina mål. Det var mina mål, precis. Då gäller det bara att hålla i det. Ja, exakt. Och det är maten mycket det handlar om också. Maten och för min del då träning och få muskler som tar hand om insulinet. Det. Ska vi titta på bilder? För du har hittat en ny typ av träning som passar dig kanske bättre. Vad är det här nu då vi ser? Nej, där är ju den där träningen som vi alla har varit med om. Ja, säkert. Precis. Man går och på går gymmet och går här. Och kommer aldrig fram. Och du har med en kompis. Ja, det är precis. Ja. Ja, visst. Det är styrketräning. Ja. Ja, och det har du berättat att du går i gymmet. Men sen har jag förstått att du är ute och cyklar också. Ja, jag cyklar och jag gillar ju att vara aktiv och ute, ute i natur. Och du fick med dig ganska många där. Ja, precis. Det är sån här... Långcykling, eller? Ja, det är ute i Lidaskogen där det är mycket terräng. Så att det är ju otroligt mycket intervallträning blir då. Så att man är ju helt slut efteråt. Och det här passade dig för att det var roligt? Ja, men precis. Ja. Och det blir utmanande också. Och så väldigt... Här ser vi rutten. Ja, precis. Exakt. Och cyklar du fort, eller är det upp och ner? Ja, det ser väl tiden där någonstans. Det gick väl på 1,8 där på... Ja. Att det var nästan 2 timmar, så att jag vet inte om det är så snabbt. Men du har hittat, du är både ute i den här härliga våren och sen så motionerar. Ja, precis. Det känns jättebra. Ingen är sugen på att göra det som du har blivit helt hooked på, som du inte alls trodde. Ja, löpning. Ja, Micke var ju helt emot det. Precis, det var inte någonting som jag gillade. Nej. Men med rätt liksom coachning av mig själv där också så blev det en passion. För du gick inte ut så hårt som många. Nej, precis. Jag började väldigt lugnt och men sakta men säkert stegrade på efter några veckor. För det är väl så, tänker det gäller alla här också. Man måste ge träningen tid. Det kommer inte... klicka till efter första passet och så är det fantastiskt. Men några veckor där man ger sig själv tiden, tar sig själv tiden, så kommer man komma över tröskeln. Och väl över tröskeln så blir det ganska härligt. Och det tror jag vi kan skriva under på. Och sen det här att jogga eller springa och gå i början successivt. Precis, minut ibland springa och sen gå några minuter och springa. Så har ju Karin fått starta till exempel. Och sen så säger jag, snälla, kan inte jag få springa 2 minuter idag? Nej, det får du inte. Nej. Ja, men det fick jag också av något proffs, att man ska börja så. Och det är så skönt att sänka ribban, lägga den superlågt så man får längta efter att träna, inte tvärtom. Hörrni, jag tycker ni är fantastiska, för alla som har provat vet hur svårt det är att hålla i det här. Och ni är tillbaka 20 maj, så då blir det ju spännande att se vad som har hänt. Då kommer vi ha siffror på allt. Och är det så att det är någon stagnerar lite bort, det är väl bara att fortsätta? Ja, precis. Ja, men precis. Det är inte hårt man faller som räknas, utan hur snabbt vi reser oss igen. Ja, bra. Det var bra.